Gustav Lundblad och Helsingborgs IF kommer att ha mycket favoritskap på sig. Vilka har vi i premiären? I premiären möter HIF Öster på hemmaplan. Är HIF redo att ta emot en av de värsta kombatanterna redan i premiären? Det är en bra fråga med tanke på hur försäsongen har sett ut. Men det har skett, tycker jag, en tydlig förbättring i de två senaste matcherna mot Kalmar och AIK. Men jag tror man skulle hellre möta Öster senare på säsongen. Exakt, skulle jag ändå det säga. Jag menar. Det är lite sexpoängsribbar här. Skitsamma, vi startar elvan. Och om vi börjar med spelsystem först. Ja, det kommer ju vara en 4-2-3-1 antagligen. Man har ju testat, man inledde försäsongen med 4-3-3 med en defensiv mittfältare, men har på sistone gått över mer till en 4-2-3-1, och det är nog där man kommer att landa också. Mm. Och i mål har vi? Kalle Johansson står, det är ju helt självklart. Han var bäst i laget i Allsvenskan förra året. Backlinjen från höger till vänster? Till höger är det ganska öppet. Filip Reinhold var ju startspelare förra hösten, men nu känns det som att Fredrik Holst faktiskt tar hand om den platsen. Det trodde man inte när han kom. Nej, han har ju spelat inom mittfältare i 3-4 säsonger. Jag kan säga 3-4 årtionden. Men... Ja, nej, men han var högerback i början av karriären. Okay. Så, och var det också när han kom till Elfsborg. Men det verkar som att han tar hand om den. Sen utmanar också Viktor Blixt, som jag tycker ser bra och intressant ut varje gång han får spela. Uppstark kille. Och centralt? Centralt blir det Kasper Widell och Thomas Rogne, ganska säker på. Åt vänster? Och till vänster Simon Bengtsson, det är jag helt säker på. De två sittande mittfältarna, vad man kallar dem? Ja, till att börja med, jag är ganska säker på att Adam Hellborg tar en av de platserna. Mm. För här är det konkurrens? Här är det enorm konkurrens. Jag har ju, beroende på om man räknar, 11 inom mittfältare och tillgå. Men jag är ganska säker på att Hellborg tar en av platserna, och sen är det vidöppet mellan ett antal spelare om den andra platsen. Mm. Gissa på någon då? Eller ta ut någon? Mm. Om jag gissar så säger jag att Rasmus Jönsson tar startplatsen. Okej. Okay. Nu har vi de tre framför. Mm. Till höger. För två veckor sedan hade jag varit 100% säker på att Willem Löper skulle starta. Nu har varit petad här i de två senaste träningsmatcherna. Men jag tror ändå att det blir han. Det är ju Anton Nilsson där som utmanar. Men jag tror att han kanske är lite för orutinerad för att gå in från start i premiären. Så jag tror det blir Willem Löper. Och sen hade Oliver Stojanovic Fredin varit ganska självklart, tycker jag, som tia. Men nu är han skadad och missar premiären, vilket innebär att det behövs någon annan där. Och där tror jag faktiskt att Amina Halamawi ligger bra till. Han startar som tia mot AIK, gjorde det bra. Jag tror han går in från start där. Och till vänster är Erik Ring självskriven, tycker jag. Och allra högst upp, så klart. Ja, Amar Muhsin. Det är vad som finns och tillgår, eftersom vi hade Hamawi längre bak. Så ja, det blir Muhsin. Bra. Och mot Öster, vad är ett bra resultat? Och vad vill du ha för resultat? Alltså, jag tror många skulle vara nöjda med ett kryss faktiskt i det här läget. Alltså, det är HIF, det är hemmaplan, det är premiär. Det är klart att de vill vinna matchen. Men jag tror i det här läget tror jag faktiskt det kan vara så att båda lagen kan vara nöjda med ett kryss. Mm. Låter som 0-0 på Olympia. Låter härligt. Gustav, ja. Tack snälla. Trelleborgs FF, vilka har de i premiären? Jävla. Vilka startar? Vi börjar med målvakt. Kasper Kristensen. Mm. Sen har vi en backlinje som består av Felix Hörberg och Bödvar Bödvarsson på ytterback. Nu i genrepet så startade man med Tobias Karlsson bredvid Mattias Andersson, vilket var spännande. Mm. Mikko Vittiko har gjort det väldigt bra under försäsongen, men fick 20 medan Tobias Karlsson fick 70 minuter. Jag säger Tobias Karlsson tillsammans med Mattias Andersson som man hoppas få in till premiären som en riktig ledare. Från att ha varit under fiskpinnarna i frysboxen till att starta som mittback. Jag var inte riktigt beredd på det här. Nej, på Tobias Karlsson tänker jag. Det är en häftig saga där med en utlåning tillbaka till Torns IF i somras i brist på speltid. Där han fick prova på i slutet att vara mittback. Snackade med TFF när han återvände och har fått igenom att börja spela mittback också. Så att det är kul. Och sen har vi ska säga det, TFF det är väl 4-4-2 ja. med POs back to basic här. Och vi börjar med, ja, ta mittfältet från vänster till höger. Från vänster? Ska jag bara hetsa dig? Du vill ha allting från höger till vänster. Vi, ja, det här är ju Skånesportsrain. Ja. Stämmer. Mm. Mohamed Said från höger och ett inne mittfält som jag gissar blir
Mohamed Ali Daini, om han hinner tillbaka, han spelar landslagskamp idag med Libanon. Mm. Får se hur förberedelserna blir där. Men vi säger Mohamed Ali Daini och Haris Birkić och sen Henry Offia, förra säsongens stjärnspelare, till vänster. Okej, okay. Och de två strikers? Man hoppas på Nicolas Mortensen och Filip Boman, men Mortensen är skadad, missade genrepet. Han hoppas på premiären, men om det inte går så tror jag att Liam Olausson kliver in där istället. Alternativt Lukas Mintervettergren om man vill gå mer för ett 4-2-3-1 där Mintervettergren har gjort det väldigt bra som tia. Där har ni startelvan för TFF, Marcus Helge. Får jag pressa dig på ett tips på resultat också? 2-0 till TFF. Landskrona Boys slutade sexa för två år sedan, sexa förra året och väl tippade fem och sexa det här året. I premiären så har de Sundsvall på bortaplan, som du ändå satt högre upp i tabellen när vi blev ombedda att göra våra tips här. Och om det sker så har jag låtit att göra väldigt dum sak, för det kanske vi kommer till senare. Det ska vi inte gå in på, tror jag, för din egen skull. Nej, okej, okay. Det är något smärtsamt också. Men jämnt på målvaktsposten. Jämnare vill man tro i alla fall utifrån sett speltid till Svante Hindeman och Amur Kadura. Turas om, vem står i premiären? Jag gissar på Kadura. Mm. Ja, det är hyfsat säkert på. Mm. Och Boys har ju en 3-4-3 och har varit väldigt tydliga med vem som har varit etta på sina på många positioner under försäsongen. Kanske mer än både Helsingborg och Trelleborg. Definitivt. Om vi tittar på backlinjen. Ja, det är väl ganska lätt att förutsäga att Erik Hedenqvist startar till höger, Filip Andersson kaptenen i mitten och Johan Rapp till vänster, tycker jag. Mm. Ja, det skulle bli förvånande om någonting annat händer. Ja. Ja. Sen har vi då fyra man i mittfältet, där vi är ganska överens om de som spelar centralt. Mm. Edvardsson och Egnell, köper du? Ja, det är min bedömning. Sen det finns ju Nilsson och Hegdal bakom, men det känns som att de inte riktigt... De har en liten bit upp där. Precis. De har fått väldigt mycket förtroende, Edvardsson och Gnell. Hur tycker du det har sett ut i de matcherna du har sett? Men det, jag tycker det ser hyfsat ut, skulle jag säga. De har ju ett stort tapp där jämfört med tidigare. Med, ja. Och Edvardsson är en annan typ. Man kanske jämför honom lite orättvist med Filip Ottosson och de egenskaperna som Ottosson hade. Mm. Sen har vi kanterna. Och här... gissar vi nästan till oss. Vem spelar startet till höger, tror du? Jag tror att det blir Jesper Strid. Och så är Edvin Dahlqvist på andra sidan. Ja, Edvin har ju varit självklart länge. Ja. Den börjar bli en liten kulturbörd, nästan som en god gubbe där. Sen har vi tremannakedjan. Mm. Där Osman Diawara är centralt. Mm. Och till höger tror man ju väldigt mycket på Kamil Jebara. Men till vänster då? Där har man ju börjat med Sabic, men... Ja, jag är ganska säker på att det blir Videll. Det är en spelare, alltså om man vistas runt Boys och man pratar om Boys, då är det Melke Videll som nämligen inte alla pratar om. Mm. Jag är ganska säker på att han går in för start i premiären. Han har gjort väldigt bra inhopp också och varit väldigt kreativ när han kommit in. Mm. Och startat de här sista träningsmatcherna, ska också sägas. Så. Mm. Det tror jag vi kan vara ganska säkra på. Mm. Han var ju parkompis med Hugo Bolin. Och Hugo Bolin har ju kommit till Malmö FF och är kanske närmare startplats där. Många trodde häftigt det här steget från Olympic till Superettan och svenska klubbar. Då ska vi ta ett... Och på tal om Olympic så var ju Kofi Azar väldigt bra mot Olympic när vi såg den träningsmatchen. Mm. Och han är väl också en joker i leken här längst fram. Lite potential blir sån här supersub. Ja. Kommer in och någon kör slut på höger- och vänsterbackarna i 60 minuter. Sen kommer han in vrum, och kör över dem. Du, borta mot Sundsvall, tror de vinner med 2-0. Vad tror du? Jag säger 2-2. Fegis. Vi tar naturligtvis och följer upp det här på skålsport.se.